tänkte jag att jag vill gärna hälsa er välkomna som har kommit in. Jag tänker så här, för att det kanske är en del som håller på att logga in just nu och så vidare. Så tänkte jag bara kort lite berätta om mig och mitt samarbete som utbildare på informator. Och sen har jag en PowerPoint som jag tänkte också jag skulle visa och gå igenom. Och ni är jättevälkomna att ställa frågor hela tiden. Och sen har jag en fantastisk hjälp här av Isabella från Informator som kommer att plocka upp de här frågorna i chatten om jag skulle missa dem. Men man kan säga så här att vårt samarbete på Informator började när jag hade en kurs i presentationsteknik för kanske 8-10 år sedan. Och sen har den rullat på. Och sen har det visat sig att det här intresset, just framför allt om man jobbar IT-relaterat och i tunga teknikföretag, så är det ju så också att många av er som jobbar inom branschen är väldigt kunniga, välutbildade. Så det vi också har upptäckt är ju att konkurrensen mellan konsultbolag och IT och teknikföretag när det gäller den faktiska kompetensen, den är ju väldigt stor och det är svårt som kund att skilja ut vilket företag ska jag välja. Och det som har visat sig de senaste åren är ju också att en IT-konsult eller någon som är väldigt tekniskt drillad och kompetent, nästan man kan kalla en nörd som man sa för ett antal år sedan och som satt i någon, om inte garderob, så i någon hörna och bara älskade att sitta vid sin dator. Man kan säga att även den här nörden och IT-tekniken har kommit ur garderoben och är idag tvungen att kommunicera. Och det vet ju ni också, man är ute på uppdrag. Är det inte Volvo så är det något annat företag. Och ni umgås med andra människor, ni samarbetar med andra personer. Och ni kommunicerar ju varje dag. Och det gör vi ju alla, oavsett bransch. Det man har undersökt och lagt märke till är också att även om många som är IT-proffs och jobbar med det är väldigt duktiga inom sitt område, så fallerar faktiskt de flesta projekt på grund av dålig kommunikation. Vi pratar otydlighet, vi pratar missförstånd, feltolkningar. Och jag vet också att många av er är duktiga på att kommunicera. Sen kan det uppstå problem. Man får en tidspress. Man kanske kommer från olika länder och man har lite svårt att förstå språket. Man har olika ingångar när det gäller kunskapsnivå. Jag tänker nu under det här webbinariet också att lyfta upp några kundcase som är relaterat till troligtvis många av er, det ni jobbar med. Jag har jobbat som utbildare i 25 år. Just idag så sitter jag i köket hemma. Vi har två hundar, vi har ett barn och så har jag Kristina som är min fru. Så jag jobbar hemifrån idag. Och jag tänker att nu sätter jag igång webbinariet mer, för nu är ni inne en hel del. Det kan säkert hoppa in fler, men vi har ju bara 45 minuter på oss och knappt det. Så det finns inga tid att spilla. För det här är ett högt aktuellt ämne. Så välkomna till det här webbinariet och har du någon fråga, skriv gärna i chatten. Och sen tänker jag på slutet, när det är några minuter kvar, om någon vill muta och ställa en fråga, så går det också jättebra. Ni kommer att få den här PowerPointen efteråt, så ni behöver inte tänka att oj, nu missar jag en bild eller en mening, utan den kommer i mail. Och som sagt, tack så jättemycket för att ni är med. Nu kör vi. Jag börjar med att lyfta upp ett kundcase, men jag tänker inte berätta så mycket om det, utan här vill jag visa lite på att idag så har vi olika förutsättningar när vi kommunicerar. Och Shepherd of Sweden, som kanske några har köpt fantastiska filttofflor av, eller någonting annat. De drabbades ju som många andra under pandemin med att deras kunder kunde inte komma till deras showroom. De kunde inte se, klämma och ta på de här produkterna.
De har ju sin sälj och marknadsföringsavdelning och de var väldigt bekväma när kunder kom dit. Det blev ju mer som förtroliga samtal. Det blev lättare att kommunicera när man såg varandra i ögonen, vilket är såklart en utmaning på ett webbinar. Jag har digitala utbildningar och det går fantastiskt bra, men då är de kanske 10-12 personer och då har vi alla micken på och vi har även kameran på. Så deras problem var som många andra hösten 2020. Kunderna kom inte till dem längre. Det de kom på var att de behövde då utbilda sig, inte bara i presentationsteknik, utan också det här med att framföra och visa produkter i en kamera som inte har någon respons. En kamera är en död lins, så de var tvungna att hitta ett annat upplägg och att träna på andra sätt. Att också genom de här filminspelningarna som de skulle skicka till återförsäljare och kunder, även lära sig att hålla digitala möten. Så vi hade tre kurstillfällen, halvdagar. De fick träna väldigt mycket. Och på Informator så har vi en kurs den 15-16 april, Retorik för IT-proffs, plus att vi har lagt in en kurs den 27-28 maj. För det verkar vara rätt så högt tryck och intresse framför allt. Och där kommer det bli väldigt mycket träning. Och det fick de också göra på Shepard. Om vi går till resultatet så kan man ju se det utifrån två perspektiv. Ja, de ökade sina försäljningssiffror, som ni ser. Redan 2021, 13 veckor in på det året, så hade de kommit upp i en omsättning som motsvarade hela förra årets försäljningssiffror. Sen har jag haft kontakt, jag har utbildat dem flera gånger och det slutar faktiskt med att 2022, 2023 där i skiftet så pratade jag då med Stefan som är deras ägare eller deras CEO. Och han sa att nu har vi så mycket att göra, vi har så många kunder så vi hinner knappt med. Så rent resultatmässigt så bidrog utbildningen till den här framgången. Men ni vet också att tala inför en grupp, att presentera, att sitta med på möten och så får man ordet. Det är också en rätt så nervös situation. Man känner trycket på sig. Man ska säga något vettigt om man vill nå fram till de här kunderna eller om det är ett projekt så vill man nå fram till projektdeltagarna. Så det vi också gjorde på utbildningen var ju att de skulle få känna den här tryggheten att bli säkrare i situationerna. Och det vet ni att blir vi säkrare, vi vet vi har kunskap, då blir saker också bättre. Och så blev det för dem. Och så blev det egentligen för alla. Jag kan sitta här och berätta om många exempel, men livet blir aldrig detsamma efter man har gått en kurs i retorik. Jag vill bara säga det. Och det handlar inte bara om att man kanske får se sitt tv-program oftare eller vad det är, för det går ju att använda privat också. Men man får en förståelse för vad kommunikation innebär. Och retorik idag, i vårt moderna samhälle kan man summera så här. All planerad kommunikation där någon vill något. Så i alla situationer där du vill något, oavsett om det är möte, samtal, utbildningar, information eller presentation eller du vill kanske lägga fram en idé, så har man nytta av retorik. Så egentligen varje dag så har vi nytta av det. Och det är säkert därför också som det här ämnet är så väldigt, inte bara efterfrågat, utan framförallt effektivt. Så jag kommer göra så att jag blir tyst ibland och jag ser att det är några som har skrivit i chatten. Och Isabella, om det är någonting som du vill lyfta upp så får du gärna göra det. Och anledningen är också att retorik är ju inte bara en lång monolog, det vet ni också, utan det här med att föra fram ett budskap handlar ju också om att ta tid och lyssna, hämta in, vänta, skapa dialog.
Så ni får jättegärna skriva i chatten om ni har någon fråga. Vi har ju som sagt när det gäller just på webbinar en tidsgräns, vilket lite begränsar kanske interaktionen. Men det finns alltid möjlighet till att även kontakta mig efteråt såklart. Så som jag sa, det gäller att träffa mitt i prick. Så vi ska titta på lite vad det innebär. Och jag träffar och coachar och utbildar en hel del IT-företag eller tekniktunga företag. Och för att träffa mitt i prick så tänkte jag också beskriva hur fungerar retoriken? Vad är våra vanliga utmaningar? Vad är våra vanliga hinder? Och så får vi se om ni känner igen några. Så jag tänkte faktiskt hoppa till det första caset. Och det här handlar om ingenjören som gick på kundmöte och glömde säljhatten hemma. Om vi kallar honom Martin så kan jag säga att Martin är inte bara då ingenjör utan är också industridesigner. Han är inblandad i många komplexa uppdrag, i många delar av det här uppdraget. Han har över 30 års erfarenhet. Och när jag träffade honom så hade han vissa utmaningar. För hans hinder var just att när han träffade kunder så ville han inte så gärna skryta och berätta om vad han gjorde på sina uppdrag. Och i hans fall så var han också med och bidrog till att finna nya kunduppdrag. Så man kan säga att han sålde i princip in sina egna uppdrag. De flesta uppdragen fick han från befintliga kunder. För de som hade jobbat med honom hade jättestort förtroende för hans kompetens, kunskap och hans samarbetsförmåga. Problemet var att han hade svårt på möte att få in nya uppdrag. Han var lite på möten också som en ingenjör. Han använde mycket fakta. Han beskrev mycket vad deras företag jobbade med och när han gick in och berättade om kundcase så beskrev han egentligen processen utifrån idén, tanken som kunden hade och kort sen vad de gjorde. Men han glömde till exempel bort att berätta vad hände efter han hade levererat. Vilket resultat fick kunderna? Så vi jobbade mycket med att han skulle bli bättre på att framhäva sig själv, nyttan han tillförde och nyttan som hans företag kunde tillföra kunder. Han använde PowerPoint. Ett problem var att på hans PowerPoint så hade man bestämt sälj och marknadsavdelningen att man skulle marknadsföra sig som ett helhetsföretag, en helhetspartner. Så om han hade en timmes kundmöte så en rätt stor del av den tiden gick åt till att beskriva alla olika saker som hans företag kunde bidra med. Så det blev väldigt lite tid över till just att berätta vad han gjorde och framförallt nyttan som kunderna fick av hans arbetsinsats. Han gjorde också det klassiska, att han pratade själv. Och i slutet, när han hade gått igenom de flesta PowerPoint-bilderna, så vände han sig till kunden och började fråga. Han hade också ett rätt så neutralt kroppsspråk. Det fanns inget tillfälle direkt där han blev extra engagerad eller exalterad. Och du vet ju också det att när vi lyssnar på någon, om vi använder samma tonfall och samma tempo så blir det liksom ingen urskiljning. Så en hemlighet i en bra presentation är ju också att kanske välja ut några tillfällen som du verkligen vill lyfta upp. Och det kan vara ett kundcase, det kan vara ett problem som kunden hade och beskrivningen då av hur du gick in och hjälpte kunden lösa det problemet. Och så stannar du i den berättelsen. För det innebär att vår hjärna funkar så att när vi ser någonting i film så har vi lättare att ta till oss det. Men om vi pratar snabbt
och vagt och inte liksom stanna kvar utan bara gå vidare till nya meningar och nya tankegångar, så blir det väldigt svårt för mottagarna att följa med. Det är därför man säger också att en bra presentation bör vara cirka 10-12 minuter och inte längre. För är den längre och mottagarna inte är aktiva utan bara sitter och lyssnar, så blir det svårt för dem att behålla fokus. Det är också så, tänker jag, att i chatten, om du har någon fråga, någon tanke om dina egna utmaningar, så självklart kan du formulera det också. Det behöver inte bara handla just om det jag presenterar. Så vad gjorde vi? Vad blev lösningen? Ja, för det första så var ju tanken för honom och för mig att han skulle gå dit där med en större kundförståelse. Så att han skulle ta med sig den här sälj- och servicehatten på. Det innebar att han fick ta bort rätt så många av sina PowerPoint-bilder, framförallt på företaget. Och så la vi upp hans slides mer utifrån kundcase. Det han också fick träna på var att, just som jag var inne på, mer i detalj beskriva vad han bidrog till och vad han gjorde. Någonting som han inte tänkte på, det är klart, om du är ingenjör och du jobbar med industridesign till exempel, då är du väldigt fokuserad just på dina arbetsuppgifter. Därifrån till att lyfta blicken och tänka, vilket värde har det här för våra kunder? Är inte helt självklart. Och efter 30 år så är man rätt så kompetent, eller hur? Och det var han också. Så han var inne i sin värld och tänkte inte på att lyfta blicken och förmedla nyttan då, beskriva värdet. Och många av hans befintliga kunder hade uppnått fantastiska resultat, inte bara säljmässigt, utan även deras varumärke hade stärkts. Och om ni skulle se de här produkterna så skulle ni känna igen dem. Och produkterna, till exempel ett par arbetshandskar, det är inte bara det att de är väldigt snygga och väldigt mycket utstrålar kvalitet, utan man har också gjort vissa ändringar som gör att de som använder handskarna, de är mycket smidigare och mycket lättare att hantera. Vilket gör att det är också lättare och går snabbare att utföra de arbetsuppgifterna som de ska göra. Och vissa av dem hade liksom repetitioner där de använde handskarna flera timmar varje dag. Och i och med att det gick snabbare, blev lättare, så blev de på lättare, bättre humör och jobbet gick snabbare framåt och man riskerade inte heller att missa deadline. Så det slutade med att han fick en ökad, jag kan också säga att 3 månader efter vi hade haft 2 av våra coachingtillfällen så hade han uppnått en försäljning som han aldrig faktiskt hade gjort under hela sin karriär. Så det jag också sa innan vi avslutar just det här caset är att han gjorde så att efter kundmötena så skickade han ett mejl där han skrev tack så jättemycket för mötet och att jag fick möjlighet att komma till ert företag. Och hör gärna av dig när det här blir intressant. Och det vet man att både inom retorik, försäljning och om vi vill kunna hjälpa en person så kanske vi också behöver hjälpa den framåt i processen. Så jag bad honom helt enkelt att skriva i mejlet att jag återkommer inom en vecka och så stämmer vi av dina tankar kring mötet och hur vi ska gå vidare. Och där fick han en direkt respons, för då tappar han inte bort dem, för ni vet, vardagen, den rullar på. Och även om vi vill göra någonting så är det inte säkert att vi alltid hinner. Och så var det för hans kunder också. Så i och med att han tog ansvaret för att föra säljprocessen framåt så fick han också in flera uppdrag. Nu går jag till ett annat gäng. Det här var då och är konsulter. Och det här är alltså passionerade eldsjälar som vill berätta allt men glömde åhörarna.
En rätt så klassisk situation. Flera av dem är rätt så unga. De är specialister. De jobbar på ett företag som också lyfter dem och utvecklar dem. Så de går ju dit där med världens engagemang varje morgon. Och det vill de också förmedla såklart när de är med på olika event, forum eller har möten och framförallt också på utbildningar. Alla sammanhang där de är ansiktet och varumärket utåt liksom. Anledningen till att de kallade på mig och jag har varit i det här företaget både i Göteborg, Stockholm och vid upprepade tillfällen är att man upptäckte att de hade en tendens att vilja berätta allt och från A till Ö. Och du vet också att om du ska få med dig allting, dels blir det inte så mycket, det blir inte så mycket tid för åhörarna att ställa frågor. Om du pratar 30 minuter eller en timme och bara pratar på, så också risken enligt forskare då så säger man att efter 7 minuter så börjar hjärnan lite stänga av om vi inte är aktiva. Så hur intressant det än är så blir det jobbigt att lyssna om vi inte är med. Så de brann för sitt ämne men de glömde ta med åhörarna. Det fanns också lite en rädsla för det här med att tala inför en grupp och man brukar säga att cirka 90% av alla som talar inför en grupp blir mer eller mindre nervösa. Och även de. De tyckte det var lite jobbigt med frågor. De tyckte det var jobbigt att bli avbrutna. För då riskerar de inte att hinna med att berätta allting som de ville. Så det som hände var egentligen att ja, men de startade tåget, satte full fart, X2000 från Göteborg till Stockholm. Och kvar på plattformen stod åhörarna liksom. Så de glömde bort dem lite. Så det innebar att de fick inte riktigt åhörarna att brinna lika mycket som dem. Så lösningen där var att ni vet som allt annat, det är bra med engagemang. Om man säger retorik som verktyg, så brukar man säga att det finns tre stora delar. Det första kallas etos. Och vissa av er känner säkert till de här begreppen. Etos handlar om din personlighet. Det handlar om hur vi uppfattar dig. Det handlar om du verkar snäll, om du verkar säker på dig själv, om du verkar intresserad. Så till exempel att starta en presentation och titta i ett blädderblock eller titta upp på sin PowerPoint. Och kanske för att det är en snuttefilt ibland, det är tryggt, man vill inte börja med att säga fel. Det man glömmer är att de som tittar är ju inte bara kunder och andra professionella personer, de är också människor. Så det är ungefär som bjuda in gäster kanske, bara be dem komma in, inte titta på dem och sen börja berätta om alla fantastiska tavlor och vilka renoveringar man har gjort. Och vilken känsla kommer gästerna då att få? De kommer nog inte att känna sig speciellt viktiga. Så de här konsulterna, de var ju jättenyfikna, de var duktiga på sitt jobb, de var också duktiga på uppdrag med att skapa en god kontakt, men just när de skulle stå själva så var det som att de glömde bort åhörarna och de var så fokuserade på att leverera en bra presentation. Så, kill your darlings har du säkert hört. Så istället för att börja från A till Ö så gjorde vi tvärtom som en pyramid. Vi börjar uppifrån. Vad är det viktigaste dina åhörare och dina mottagare vill höra kopplat till ditt ämne? Vad tror du är mest intressant för dem? Vilka svar vill de ha? Och så jobbar vi där utifrån. Kanske 3 till 5 punkter, la in det, ändra det i PowerPointen. Och plötsligt så blev det en helt annan PowerPoint.
Istället för att gå från A till Ö så börjar de med A, kanske en inledning, B, en bakgrund, varför de var där, vad de jobbar med, vad de gjorde och vad föreläsningen skulle handla om. Men sen istället för att fortsätta till C så kanske de hoppar direkt in i en frågeställning som de visste att de flesta hade där. Och genom att omforma presentationen och göra den mer servicevänlig för åhörarna så fick de med det viktigaste för de som var där. De märkte också i responsen efteråt att det kom fram fler till dem. De fick också fler händer som räcktes upp och de förstod att händer och en fråga är inte kanske ett ifrågasättande utan det är en positiv signal och den ska du bejaka och den ska du ta till dig. Till exempel, en presentation börjar oftast med hej, hur mår ni? Men det som händer är att när man säger hej, hur mår du? Det är att vi går vidare och så fortsätter vi börjar presentera. Men testa det nästa gång. Hej, hur mår ni? Och det kanske blir någon som svarar och sådär, men inte alla. Då kan du antingen göra, jag sa, hej, hur mår ni? Och då kommer de att reagera. Eller så tittar du på den som sa, bra, du mår bra, underbart, härligt. Då har de fått den här bekräftelsen. Och bekräftelse gör att vi får någon form av vi-känsla, igenkänning. Och då tycker vi som etos då, det här är en bra person. Honom eller henne vill vi lyssna på. Den andra delen, logos, när man pratar om de här tre retoriska verktygen, eller vägarna kan man också säga. Logos handlar ju om tydlighet, att undvika missförstånd, feltolkningar. Att hjälpa den som lyssnar att hänga med. Så det de också fick jobba med, det var att de fick jobba med en talstruktur med en röd tråd. Och i den talstrukturen så fick de lägga in frågor till åhörarna. De fick lägga in en punkt, diskutera en minut, två, två. Vad är det vanligaste problemet när det gäller implementering av en ny teknisk metod till exempel. Och så fick de prata två och två. Och det innebär att de som satt där och lyssnade blev plötsligt aktiva, de var med, systemet satt igång och då blev de också mer intresserade av deras föreläsningar. Och då tyckte de också att det blev tydligare, det blev lättare att ta till sig. Den sista delen, patos, handlar ju också om att i och med de här passionerade eldsjälarna började ställa frågor, började plocka upp åhörarna. Inte bara säga hej utan aktivera dem. Då skapade det också känslor och de verkade både engagerade, de här konsulterna, men de lyckades framför allt att engagera de som lyssnade på dem. Så det gjorde att de fick ihop alla de här tre delarna. Etos, de verkade sympatiska och trevliga och kunniga. Logos, de hade en talstruktur med en tydlig röd tråd med olika aktiviteter inlagda i den. Och det innebar att de kunde fånga åhörarna direkt och behålla deras uppmärksamhet hela vägen. Plus på slutet, slutet är alltid en historia i sig. Oftast kanske vi avslutar med, är det några frågor? Och det är lite som ett webbinar. Det blir lite åt det hållet eftersom vi inte har samma interaktion. Så patosdelen gjorde att de som lyssnade på dem blev mer intresserade, tog mer kontakt, vilket också gav en god effekt. Så de var inte bara ute och föreläste, utan det genererade nya medarbetare, nya partners och nya kunder. Nu tänkte jag innan jag går vidare kolla om det finns någon fråga i chatten. Och ge en möjlighet att kommentera.
eller själv lyfta fram någonting utifrån din situation. För det vi går igenom just nu, det jag går igenom är ju bara två situationer. Det finns hur många som helst. Men jag vill också visa att retorik handlar mycket om kommunikation. Och det är inte bara att använda de här retoriska gamla begreppen, utan det handlar också om att anpassa till vårt moderna samhälle. Om inte någon har någon fråga så tänker jag att vi går över till den här delen. Och det här var en person som jag också coachade. Han var Java-utvecklare. Han var ung och han var välutbildad och han var väldigt kompetent. Han var en av företagets liksom verkliga liksom, vad ska man säga, nyckelpersoner som de ville behålla. När det gäller själva arbetsinsatsen så fanns det absolut ingenting att klaga på. Men hans chef hade en lite annan bakgrund. Han hade inte bara jobbat med IT, han hade jobbat inom servicebranschen. Han hade en hög kundförståelse. Och det han insåg med den här Java-utvecklaren, vi kallar honom Per, det var att Per var duktig på sitt jobb, men att det hade kommit in några klagomål från kunder. Per hade ju olika uppdragsgivare och det var framförallt en uppdragsgivare på ett sjukhus. Där han på något sätt skulle då hjälpa till att hantera den här datatrafiken som var kopplat till både patientregister och tidsbokning. Det var ett system som de inte tyckte fungerade. Det var gammalmodigt och det behövde liksom uppgraderas till 2.0 minst. Det han fick klagomål på var inte arbetsinsatsen utan att de inte riktigt tyckte att han lyssnade på dem. Det hans chef, som jag också pratade med, sa var att det Per svarade med var egentligen att ja, men bara de gör som jag säger så kommer det här gå snabbt och enkelt. Så han hade väldigt mycket fokus på att prestera. Jag gjorde en test på honom, en kommunikationstest, DISC, som är en kommunikationstest där man får cirka 25 sidor om sin kommunikationsstil. Och du kan vara röd resultatjägare, blå organisatör, grön samordnare eller gul nytänkare. Och han var väldigt, väldigt hög i resultatjägare och som organisatör. Det här är två då, vad man säger, färgprofiler som är fokuserade på resultat, medan samordnare och nytänkare mer är fokuserade på relationer. Efter testet så satt han och jag och pratade och när vi gick igenom testet så såg han ju också att vissa delar som han hade en stark benägenhet att ha, till exempel att vara snabb, jobba på, också ha kontroll, ha koll på allt, gjorde att han passade utmärkt i många situationer. Men när det kom till då tillfällen där han skulle kommunicera med andra så stod det också svart på vitt att den här profilen som han hade utmaningar och svårigheter. En benägenhet att inte riktigt vilja lyssna. En svårighet att ta till sig andras åsikter. Eftersom han både var kompetent och röd resultatjägare och blå organisatör så var det rätt så naturligt för honom att veta bäst.
Men ni vet ju också att allting handlar inte om resultat. Och allting handlar inte om att det kanske alltid är den bästa lösningen som ska användas och implementeras. Kunder kan uppleva att den bästa lösningen som då han hade som Java-utvecklare kanske var för avancerad för personalen. Men han tyckte ju att det här är den bästa. Så det är klart att det svenska sättet att kommunicera, det är ju oftast lite mildare. Vi slår ju inte gärna näven i bordet och säger nu får du lyssna på oss faktiskt. Så de höll mest tyst. De sa inte så mycket. Och det var då de kontaktade honoms chef. Så hans mål, det var ju att bli bättre på att kommunicera med alla, men framförallt de som var icke-tekniker. Det han också fick lite klagomål var på att efter mötena så hade de som var inblandade på sjukhuset och vissa av dem som var direkt inblandade, de hade också rätt så hög datakunskap. Men de förstod inte riktigt vad de skulle göra och vad Per skulle göra. Vem gör vad? Så tydligheten där, den upplevde de fanns inte riktigt, utan de svävade lite i ovisshet. De tyckte också det var jobbigt att kontakta honom i och med att han var rätt så rak tillbaka. Så de undvek det, vilket innebar att de till exempel inledde någon form av implementering av en del av det här systemet. Och man upptäckte att det man inte hade lagt in som var kanske rätt självklart var någon form av utbildning för personal. Så när de började jobba med det så fanns det inte buggar i systemet direkt. Men om man säger om det var några buggar så var det att personalen absolut inte var trygg med att jobba med det här nya systemet. För det fanns inte i planen. Och det var, man kan ju undra lite vem har ansvar för vad? Men i uppdragsbeskrivningen, för jag säger alltid vad är rätt och vad är fel? Ja, men gå tillbaka till uppdragsbeskrivningen. Där stod också att det här företaget som man jobbar för skulle bidra till att inte bara att ta fram och implementera utan också bidra till en utveckling och kunskap hos användarna. Och den biten, ja, han hade missat det av något skäl. Och Ja, han nu har det var inte kommit in spel. en fråga här på Ja, sättet. absolut. Har du lust att säga frågan, Isabella? Ja, absolut. Utbildningen, innehåller det muntlig presentation, skriftlig presentation och PowerPoint? Det rätt budskap ska komma fram. Tänk kring för vem jag är och hur jag kan ge något värde. Värdeskapande. Får man en verktygslåda för detta? Ja, det får man. Om man ser på utbildningen. En vanlig utbildning har ju oftast ett antal punkter där man generellt går igenom och man får verktyg som man får testa. Men på mina utbildningar försöker jag alltid att utgå ifrån de som är på plats. Skriftlig kommunikation kommer vi inte direkt att jobba med. Däremot PowerPoint, det är också skrift och det är bilder. Så vi kommer göra många olika övningar. Övningar som de i vissa fall får välja själva. Där de får utgå från sin verklighet och de får möjlighet att också ta med egna PowerPoint-bilder. Och där tittar vi på det som är skrivet. Och vi tittar också på den här analysen som man alltid ska göra. Vem är det jag ska prata inför? Vad är mitt budskap? Vem är jag för dem? Hur ska jag beskriva mig? Vad är mitt syfte? Vi jobbar med också en talstruktur. Så alla de här verktygen som är grundläggande finns i utbildningen. Och det är mycket träning, det är mycket feedback och mycket erfarenhetsutbyte.
Jag vet inte om det var tillräckligt svar på frågan, men vi fokuserar framförallt på de muntliga presentationerna. Men det finns ju också i olika former. Och med och utan PowerPoint. Tack så jättemycket för frågan. Så avslutningsvis med just Per då, som jag var utvecklare, så har ni säkert förstått att han fick just lära sig att använda den här talanalysen, de här frågorna, som är en väldigt bra checklista varje gång man ska in i något möte, samtal eller någon form av presentation. För det ökar förståelsen för vad vill jag uppnå, vad är mitt syfte, vad är mitt mål? Och sen talstrukturen som jag har nämnt tidigare. Det gör att vi får ett upplägg där vi direkt kan fånga deras uppmärksamhet och sen behålla den ända in i mål och även ha en avslutning som är både effektiv och minnesvärd. Och framförallt träningen, det tror jag är det mest givande. Många säger att på kurser så märker de redan under första och framförallt andra kursdagen sen att det har skett en förbättring. Och det gör att de känner sig tryggare, de får större självförtroende. Och det jag får höra också är att man använder mycket av det de får lära sig på utbildningen. Och det vi använder, ja, då sker det också ytterligare en utveckling. Så om vi går tillbaka just till den här frågeställningen. Nu gick det här väldigt snabbt. Jag skulle ta fram den här PowerPointen och jag satt och pillade idag. Retoriker som jag är. Det här är några punkter som vi kommer lyfta upp. Vi kommer att titta på vad är en effektiv förberedelse? Och om man ska göra en förändring till exempel, så ja, men då är ju målet är ju att genomdriva en bra förändring som tas emot väl och framförallt som blir lyckad. Men första gången man berättar om förändringen, då är ju syftet att göra dem mottagliga och intresserade. Så mycket om kommunikation och retorik handlar om att tänka rätt och att planera, tänka på mottagarna, anpassa efter målgruppen. Vad har de för kunskapsnivå? Vad har de för förväntningar? Sen att använda språk, storytelling, stärkande ord och formuleringar. Det gör också att det vi säger blir mer levande. Det blir lättare för både hjärna och hjärta att ta till sig. Och då blir vi mer både tydliga och övertygande. Alla tal handlar inte om att övertyga, men ibland så, till exempel om vi ska motivera ett beslut eller vi vill övertyga en kund, då behöver vi bygga starka argument och bevis. Och då jobbar vi med det också. Så det här är inte den faktiska kursbeskrivningen, utan några delar som kommer att vara med. På länken, där kan du gå in och där kan ni se också just kursbeskrivningen och vad som kommer att ingå. Och där ser ni också att det är mycket mer som ingår i den kursen. Och ni som anmäler er, ni kommer få en möjlighet som tack för att ni deltog också få 20% rabatt på er anmälningsavgift som dras av. Men nu tänkte jag innan vi avslutar, om det är någon ytterligare fråga som någon har, så får ni passa på att ställa den nu. Så får vi se. Nej, allting verkar tydligt. Jag har en mejl, jan@kronqvist.se med K på båda ställena. Om du har någon fråga, skicka den gärna till mig. För det är lättare att svara på och jag har ju såklart mobil. Och sen så finns ju Isabella också, om det är någonting annat. Annars vill jag tacka så jättemycket för att du deltog. Och jag hoppas att få se några av er på den här kursen den 15-16 april eller på kursen den 27-28 maj. Så tack så jättemycket för det här webbinariet och för att du deltog. Och jag säger också på återseende. Vi ses!
Tack så jättemycket.